hoppas allt är superbra med er. Och välkommen till min lilla salong. Ja, vad som jag ska säga. Mitt lilla kryp in. Det är här jag gör mina behandlingar. Allt från trådning, färgning till fransförlängning och ja. Men idag tänkte jag faktiskt att vi ska göra en liten haul. Och inte vilken haul som helst, utan vi ska öppna ett Lash for Lash paket. Jag beställer oftast alla mina fransförlängningsgrejer och ja, lite smått och gott från Lash for Lash. Så jag tänkte att det kunde vara kul och visa upp och kolla vad jag har beställt helt enkelt. Så jag tycker att vi öppnar det här gigantiska paketet och ser vad jag har beställt. Jag måste bara hitta en sax. Jag vet i alla fall att jag har beställt två stycken frans. Askar, gud. För mina av just en böj tog slut förra veckan. Och det jag tycker är bra med Lash for Lash att de har superbra och snabb leverans. Nu ska vi se. Det är en hel del här i. Det första jag ser är faktiskt de fransarna jag pratade om. Och det är i D-böj och 12 och 9 mm. Sen har jag faktiskt lite fler fransar. Och det här är faktiskt färgade fransar. Och det är en jättesnygg rosa och en lila. För på salongen jag jobbar extra på, där hade jag en kund som jag gjorde lila fransar på. Och det var så jävla snyggt. Ja, så jag ville ha lite färgade fransar hemma. Sen det här tråkigaste av allt, det är lite tips och tricks hur du tvättar dina fransar. Så står allt på baksidan. Och sen har jag faktiskt lite rengöringsborstar. För jag brukar använda rengöringsborstar när jag gör rent kundens ögon och fransar. Men jag säljer dem också. Och Lash for Lash har nu gjort samma typ av borste fast i rosa och roséguld. De är hur snygga som helst. Jättefina. Så det beställde jag några stycken av. Och ja, sen kommer det som är det bästa av allt. Och det är Lash for Lash rengöringar. Jag har beställt hem några stycken i olika dofter. Och jag har beställt hem några dofter i tropisk frukt. En i sweet apple. Och min favorit, vanilla fudge. Det är den bästa och godaste doften de har. Och ja, jag... beställde ju hem en del rengöringar. Man kan aldrig vara mer förberedd än så. Sen har jag faktiskt köpt en jättegosig filt. Jag har haft en filt till kunder som är röd, men det passade inte in här. Allt är vitt, grått och svart. Så nej, så jag ville ha en jättemysig filt. Alltså den är, vad är det här? No thank you. Alltså den är hur mysig och gosig som helst. Och sen är det så här lurvigt här bak. Ja, den är skitmysig. Ja, helt otroligt. Så jag skulle vilja ha en själv också, men det är ju till salongen. Men ja, det var faktiskt allt jag hade beställt från Lash for Lash. Och är du själv fransstylist så tycker jag verkligen att du ska kolla in Lash for Lash hemsida. För där finns det allt smått och gott. För jag tror inte hittat någon annan. Ja, det finns en till hemsida som jag brukar gå in och kolla på men aldrig beställt. Så ja, men
jag rekommenderar att ni går in på Lash for Lash och kollar om du är fransstylist. Och ni som har fransförlängning och har en stylist som säljer just Lash for Lash rengöringar, så tycker jag faktiskt att ni ska köpa hem er ett par stycken. För de är superhärliga, doftar gudomligt och ja, det är faktiskt en av de bästa rengöringarna jag har faktiskt testat. Jag har testat från två olika märken tidigare, men de har inte alls varit lika bra. För de har svidit i ansiktet, svidit i ögonen och bränt. Så behöver du en rengöring till dina fransar och ansiktet, så Lash for Lash. Det var faktiskt inte mer än så jag hade att bjuda på idag. Förutom att ni får... att ni fick kika in i min lilla salong och kolla vad jag hade beställt helt enkelt. Tyckte ni om videon får ni gärna lämna en tumme upp och en söt liten kommentar. Är du ny så skulle jag bli superduperglad om du vill prenumerera och bli en del av oss helt enkelt. Tills vi ses i nästa video så får ni ha det så superbra. Hejdå! Så jag älskar den här filten. Den är så gosig.